den där kniven i ryggen. Men det är ju... Han går skydda bomben. Shadowplay från Flawless jämfört med andra filmerna. Ace lost fallback. Peggy som inte vågar kniva mig. Nu får jag dig i alla fall. Tack. Där dog jag. Ja, jag tror jag också. Han kom runt berget. I need you to defend this objective. Ah, jag fick bort det. Det kan inte ens kill. Bra så. Fall back everyone, I take it. Sniper att. Ja, jag var ute efter spånviken om man säger så. Prova på folk att gå framåt. Alltså glömmer jag. Men varför går det inte att leva upp i vattnet? Nej, det går fan inte. Nej. Åh jävlar vad fan det är. Ja men det ska du inte vara. Nej, stick ner, ja. Nej men så börjar jag ute på torget igen eller i park. Brassaio, granato! One shot, one kill med den bössan, det är helt jobbigt. Det var där står raft. Passar dig till höger där, ger det. Mm, jag förstår. Han är borta. Bra. Jaha. Jag står klädd på pungen. Jag tänkte att det var alldeles gott en slut för nu. Men! Nej men så joinar jag inte på horror igen. Nej, jag kunde vara det. Ont åt helvete ute i... Här står säkert Raft någonstans med sin långa bussa. Nej. Något annat som är långt kanske? Jävlar. Superpuppen. Ja. Så brukar man det. Äh, så gino. Nej, jag kommer. Men här är jag. Inne med flagg... B-flagg, den där dog han. Flagg eller låda. Ja men fan. Sicken jävla bög. Med på lådan. Nej, det är de inte. Nu är lådan sprängd däremot. Bra. Åh oh, jävlar, där var det många. Jag ser ingenting. Det är rökjävligt.
Oj, vad många som dog här då. Det är fullt i folk där inne i rummet. Men det kan du veta, Jatte. Medicin, vad många grejer det kom där. Både... Ja, det var bra gjort. Jag kan... Och så precis när jag trycker på space så kommer den grann också. Det är fullt med folk utanför rummet där. Som har konstant det. User joined your channel. Shit! Hallå, hallå! Hallå! Vem är detta? Stopp! Ammo då, era jävla lötter. Ja. Vi har ingen ammo till det. Nej, men det stod en kille bredvid mig som liksom... Men han slängde aldrig ut någon låda. Så mycket han skrek. Så sa du den? Nej, så skjuter de mig i ryggen. Helvete vad folk det var vid den lådan. Är Erik Lenkong?